skrivit en annan artikel i samma nummer om Serbien också, som kan vara läsvärd för er som följer med. Men med utgångspunkt från den här artikeln om Västasien så tänkte jag diskutera lite grann om utvecklingen där och vad den betyder för världsläget och utvecklingen emot en ny ekonomisk världsordning och annat sånt där. Men jag vill inleda med att säga det att Folket i Bild är en organisation med yttrande- och tryckfrihet som paroll. Och det innebär att vi för en diskussion med olika uppfattningar. Just nu så angrips vi från vissa håll för att ha ståndpunkter av olika slag. Men Folket i Bild har inte ståndpunkter i de här frågorna, utan det här är en diskussion som förs. Och det som jag framför, det är mina personliga uppfattningar som ryms inom ramen för Folket i Bild. Jag vill säga det bara så att det inte blir några missförstånd. I det senaste numret så har jag alltså skrivit om två game changers, alltså två förändringar i situationen i Västasien som har stor betydelse. Dels är det försoningen mellan Saudiarabien och Irak. Iran, förlåt. Nu skrev jag fel. Det är bra, tack för att ni är vaksamma och uppmärksamma. Båda kollade. Bra. Syrien är åter med i Arabförbundet, det är den andra. Men jag tar också upp, alltså det här är förändringar som är av stor betydelse, men jag tar också upp att USA samtidigt bygger en jättelik bas i en jättelik ambassad i Beirut. Och USA är en spelare som man inte ska bortse ifrån. Man ska inte tro att därför att förändringar sker att USA är bortspelat. USA är fortfarande i hög grad aktivt och har en mycket stor militär kapacitet med 300 militärbaser runt om i världen och så här. 800 var det. Ja, men det är bra. Tack för det. Jag vet det. En konsekvens av de här förändringarna är början på slutet på två långvariga krig. Det ena är kriget i Syrien som har pågått i 12 år. I syfte att störta Syriens lagliga president och regering med terroristgrupper och bulvangrupper som har stötts från USA och västmakterna. Det andra kriget är kriget i Jemen som har pågått i 8 år. Och där Kina nu har ingripit för att få Iran och Saudiarabien att komma överens om att försöka avsluta det här kriget på olika sätt. Och vidgar vi perspektivet lite grann från Mellanöstern så har vi ännu ett fredsavtal som är aktuellt, nämligen mellan Armenien och Azerbaijan. En överenskommelse om Nagorno-Karabakh enligt samma modell som Minskavtalet i Ukraina. Det vill säga att man behåller Nagorno-Karabakh förblir en del av Azerbaijan men får en större autonomi och självständighet och sånt där, om man erkänner det. De har ju utropat sig som självständig stat ett tag här och sånt där, men fredsöverenskommelsen verkar vara ett sätt att få slut på stridigheterna där. Och man behöver kanske inte tillägga att även ett fjärde krig hade kunnat undvikas och lösas fredligt, nämligen kriget i Ukraina genom Minskavtalet, men det återkommer jag till. Vi kan alltså se den större bilden, närmandet mellan Ryssland och Kina och det växande samarbetet mellan Kina och de centralasiatiska staterna, alltså Kazakstan, Kirgizistan, Uzbekistan, Tadzjikistan och Turkmenistan. De länderna, det första toppmötet mellan Kina och de här centralasiatiska länderna hölls i Xi'an i Kina, i provinsen Shanxi, den 18-19 maj i år. Och det föregicks av ett motsvarande möte mellan utrikesministrarna. Och det handlade om
bilateralt samarbete och utveckling enligt principen win-win, som det heter, alltså att alla ska vinna på det här. Det här innebär ju att USA håller på att förlora det stora schackspelet, alltså det som Zbigniew Brzezinski skrev om för något decennium sedan, The Grand Chessboard, eller ett par decennier sedan kanske. Där just kampen om Centralasien var en viktig del i det som USA borde sträva efter att komma åt. För att lägga under sig hela Eurasien, alltså hela den asiatiska och europeiska kontinenten. Men man har förlorat spelet, det är ett schackspel kan man säga, va? Men det är inte ett schackspel mellan olika imperialistmakter. Utan det är grupper av stater som stärker sin självständighet och samarbetar fredligt med varandra. Och vidgar vi det här perspektivet ytterligare så ser vi samma tendens i världsutvecklingen. Motståndet mot USAs dominanssträvanden växer världen över. Och det viktiga, ett viktigt uttryck för det, det är ju det här med BRICS-länderna som vi hade ett möte om, som skulle ha handlat i alla fall om BRICS-länderna igår. Men alltså samarbetet mellan de fyra stora länderna, Brasilien, Ryssland, Indien, Kina, de fem. Brasilien, Ryssland, Indien, Kina och Sydafrika. De arbetar alltså för en multipolär värld, en värld med självständiga och likaberättigade länder i enlighet med FN-stadgans grundprinciper. Och nu är en rad andra länder på väg att ansluta sig eller intresserade av att ansluta sig. I första hand Saudiarabien, Iran, Förenade Arabemiraten, Egypten och Kazakstan. Om alla de länderna skulle ingå i BRICS så innebär det att halva världens befolkning omfattas av det här samarbetet. Ett annat exempel då som ingår i samma mönster är det kinesiska projektet Nya Sidenvägen, eller Belt Road Initiative. En annan form av samarbete, mer jämlik ekonomisk samverkan utan USAs dominans. Och till den bilden så kan man lägga att dollarns unika ställning som betalningsmedel håller på att försvagas kraftigt genom att länder i större utsträckning gör affärer i andra valutor, i egna valutor eller i kinesisk valuta eller på annat sätt. USA-dollarn är ju standardvalutan som används för att betala olja globalt enligt ett avtal mellan USA och Saudiarabien 1945. Och det avtalet ledde till att även andra oljeexporterande länder accepterade dollarn som betalningsmedel för olja. Och hittills har det gjort att USA till skillnad från andra länder inte behöver betala med reella värden utan kan använda sedelpressen så länge dollarn accepteras som internationellt betalningsmedel. Och det har ju gjort att deras skuldberg är gigantiskt. Men USAs agerande den senaste tiden, bland annat genom att försöka isolera Ryssland och andra länder från den internationella världshandeln, har gjort att internationella affärsuppgörelser nu allt oftare träffas i andra valutor än dollarn. Och att dollarns värde på sikt försvagas och att USAs enorma skuldberg därmed riskerar på sikt att rasa. Det globala syd, alltså Asien, Afrika och Latinamerika väljer sida. Eller rättare sagt, de väljer allt oftare att inte välja sida. Att inte låta sig pressas till att lyda USAs order utan istället se till sina egna länders intressen. Och det gäller oavsett hur maktstrukturen inom de här länderna ser ut. Det är liksom en annan problematik. Det här är motsättningar som finns ändå. Det påverkar naturligtvis vem som är makthavare i de olika länderna. Man ser det i Brasilien på förändringarna beroende på vem som är president och sånt där. Hur stor vikt man lägger vid det här internationella samarbetet. Men
Men i stort sett så är det så att kampen mot och frigörelsen från kolonialism och imperialism, USA-imperialismen i spetsen, har präglat hela 1900-talet och särskilt perioden efter andra världskriget. Och det är en ohejdbar tendens, även om man kan se bakslag i den tendensen, som i samband med Sovjetunionens kollaps på 90-talet med stora svårigheter för många länder att klara sin ekonomi och sånt där. Men tendensen som sådan är ohejdbar. Och det här handlar alltså om en framväxande ny ekonomisk världsordning. Den har beskrivits av, om man nu tar Vladimir Putin till exempel, Rysslands president, har talat rätt utförligt vid olika möten med länder i tredje världen om hur man från rysk sida tänker sig det här. Och utrikesminister Lavrov sa i FN när det var Rysslands tur att vara ordförande i FN, så var Lavrov ordförande för FNs generalförsamling och höll ett intressant tal där han sa bland annat att kriget i Ukraina handlar inte egentligen om Ukraina, utan det handlar om världsordningen. Idag avgörs frågan om den framtida världsordningen, om den ska vara en ordning med en enda hegemon som tvingar alla andra att rätta sig efter sina så kallade regler, som är till nytta enbart för den makten, eller om det ska vara en demokratisk rättvis värld utan utpressning och hot, utan nynazism och nykolonialism. Det är skarpa ord. Och det är sånt som våra media, eller ska vi säga våra fienders media, förtiger, men som uppmärksammas i det globala syd. För det är som sagt en konflikt, en grundläggande motsättning i världen som har pågått länge. Det finns en bok som har kommit ut alldeles nyligen som heter Illusionen om den amerikanska freden av Frida Stranne och Rita Palsing. Där finns en illustrativ liten fotnot, en kommentar till varför många bland USAs neokonservativa anser att FN bör ställas åt sidan, därför att FN har närmat sig kommunistiska föreställningar om världen snarare än amerikanska. Och fotnoten tänkte jag läsa som helhet här. Den säger: ett bidragande skäl till denna bild av FN var kritiken som växte fram från länderna i det globala syd mot vad de såg som en form av ekonomisk nykolonialism, det vill säga ett nytt dominanssystem där samma länder som hade ägt kolonier fortsatte att dominera, vilket reste krav på ett nytt ekonomiskt system, NIEO, alltså New International Economic Order. NIEO antogs av FNs generalförsamling i maj 1974 i och med the Declaration for the Establishment of a New International Economic Order, i vilken det bland annat krävdes ett erkännande av alla länders suveränitet, alla länders rätt till egna naturtillgångar, en reformering av handelssystemen och de monetära systemen. Vi uppmuntrade till samarbete mellan länder i det globala syd så att inte alla kontakter skulle gå från de rika centrum till periferin. Så sent som 2018 bekräftade FN sitt beslut om NIEO i resolutionen Towards a New International Economic Order, som än en gång slog fast behovet av en ny ekonomisk världsordning byggd på jämlika relationer och gemensamma intressen, samarbete och solidaritet. Det var den lilla fotnoten där, men den tycker jag är innehållsrik. USA-imperialisterna gör med alla medel motstånd emot denna globala tendens. Alla medel, det innebär bland annat politiska intriger, lönnmord, statskupper och krig. I Sverige på 1980-talet så hade vi ubåtskriget som var organiserat ifrån väst för att skapa en antirysk stämning här i Sverige. Och vi hade mordet på Olof Palme som
man bara kan spekulera om vem som låg bakom, men det faller väl in i mönstret på USAs agerande på andra, i andra länder och på andra platser. Kring 1990 så trodde USA att de hade vunnit det kalla kriget. Att de hade nått historiens slut, som den US-amerikanske författaren Francis Fukuyama kallade tillståndet i världen efter kommunismens fall i slutet av 1980-talet. Det behövdes inte längre några revolutioner. Det skulle räcka med att sprida västvärldens liberala värden och marknadsekonomi, så skulle alla få plats i samma globala rum. USA-imperialisterna flyttade fram sina positioner. Ena Tyskland splittrade Jugoslavien var ett av de krigen i Afghanistan, Libyen, Syrien, Jemen med flera, NATOs expansion i Europa, statskuppen i Ukraina 2014 etc. Alltihopa det här var bitar i samma expansiva politik. Det här är det stora spel som pågår, den grundläggande globala motsättning som ger upphov till krig och konflikter. Ibland talar man om det nya kalla kriget som snabbt kan förvandlas till ett hett krig, ett världskrig och möjligen också ett kärnvapenkrig med förödande konsekvenser för hela mänskligheten, hela vår planet. Det är i det perspektivet tycker jag som man bör se kriget, det pågående kriget i Ukraina. Nu sägs det från många att Ukrainas folk för ett rättfärdigt försvarskrig mot Rysslands invasion. Att Ryssland måste tvingas ut ur hela det territorium som var Ukrainas före statskuppen 2014, det vill säga även Krim med flottbasen Sevastopol. Alltså en total seger för NATO och deras ukrainska våldsbevakande, extremnationalistiska och pronazistiska bundsförvanter. En sån fred var möjlig före 2014. Idag är den inte möjlig. Och den vore ett allvarligt bakslag för de globala krafter som motsätter sig imperialismen. För var dag som kriget fortsätter minskar möjligheterna till en fred som bevarar Ukraina som självständig stat. Det var möjligt med Minskavtalet. Det var möjligt efter fredssamtalen i Istanbul i mars 2022. Men västmakterna satte käppar i hjulet vid bägge tillfällena. I bästa fall går det Ukraina som det gick Sverige 1809, att de mister halva sitt territorium och tvingas till fler eftergifter. Neutralitet, alliansfrihet, nedrustning, avnazifiering. Men eftersom Washington, London och Bryssel vägrar acceptera fred i Ukraina och neokons, de amerikanska hökarna, saknar backväxel, så tycks det inte bli mycket kvar av Ukraina som stat när stridslarmet väl lägger sig. Det är sannoliken en historisk tid vi lever i, en tid av global konfrontation där USA-imperialismen möter hårt motstånd och det globala imperialistiska systemet skakas i sina grundvalar. Det påminner om en annan epok i efterkrigstidens historia, 1949-53, då USA förlorade Kina som det hette och misslyckades i sitt försök att ockupera Koreahalvön. Och hur de senare hejdades också i Vietnam och Laos och Kambodja. Då framstod USA-imperialismen med sina allierade som världens i särklass starkaste militärmakt. Men de drevs tillbaka av de asiatiska folkarméerna och partisanstyrkorna. Mao Zedong talade om USA som en papperstiger. En papperstiger med reella klor, men lika fullt möjlig att besegra. Sovjetunionen och senare även Kina utmanade USAs kärnvapenmonopol. Idag möter USA-imperialisterna och deras legotrupper hårt motstånd från Ryssland i Ukraina. De USA-stödda terrorgrupperna har misslyckats i Syrien. Kina och Nordkorea bygger sin försvarsförmåga för att möta invasionsförsök och annan aggression. Men Sverige ger upp sin alliansfrihet när den skulle behövas som bäst. Och ansluter sig istället till västmakternas imperialistiska block.
Det är mycket oroväckande för vårt lands framtid. Men det är en annan diskussion. Så ser jag på världsutvecklingen idag. Tack så mycket.